Axel, har du kört lite videogenomgång idag? Vi körde den stora genomgången igår, lite grann om Elfsborg och vad vi tror blir viktigt imorgon. Sen så kollar vi på lite fasta idag. Två hörner som Elfsborg gör och hur de försvarar och hur de har sina offensiva hörner. Så det var en kort genomgång idag och en lite längre igår. Är det ett annorlunda Elfsborg jämfört med i fjol när vi tittar på bilder här? Det var en ganska skaplig match. Nej, men det påminner ganska så mycket. Ungefär samma spelare. Någon spelare som har spelat på någon ny position och sådär. Men annars tycker vi att det är rätt så mycket som känns igen från de matcherna som jag har sett. Men några nya ingredienser har väl Haglund tagit in. Men ganska så likt, det tycker jag. De har byggt vidare och det är ett bra lag, absolut. Vad har ni tryckt på då i det egna spelet? Nej, men så, som alltid när vi spelar så måste vi vara duktiga i vårt försvarsspel. Det har varit en nyckel egentligen hela förra året och under försäsongen nu också. Duktiga i vårt försvarsspel, vi måste få vårt omställningsspel att fungera. Och sen så har vi lite tankar på hur vi ska spela vårt etablerade anfallsspel. När vi bygger upp spelet bakifrån och vilka spelare vi vill ha, vilka ytor på planen för att vi tror att vi kan vinna fördelar. Så hyfsad koll, sen så får vi se hur matchspelen blir, men vi har en tanke, absolut. Det som sker nu är att de rullar sina muskler. Så att små muskelknutor och vätska pressas runt musklerna för att mjuka upp dem lite. Efter det sen så gör de lite stretchingövningar. Sen gör vi några lätta och styrkeövningar för att aktivera kroppen. Så när vi kommer ut så är vi lite mer förberedda och kan börja lite intensivare. Och ja, gör man detta under kontinuerligt lång tid så jobbar man med kroppen på olika sätt som kan förebygga skador. Det är också ett sätt för dem att lära känna sina kroppar, att vara lite stel, vara lite ont. Och då kan man ta hjälp av kiropraktor och massör och så för att få lite extra behandling då på vissa ställen av kroppen. Kalle, bra minnen från matchen i fjol mot Elfsborg. Ja, tycker jag. Plockar man fram sådana ögonblicksbilder eller? Ja, man försöker väl så gott det går. 5-1, det säger sig själv. Försöker man undvika ändå att prata lite om den urladdningen som var då? Jo, såklart. Det var ju då. Nu är det nu så. Känner du många av spelarna? Det är mycket yngre spelare i Elfsborg. Ja, jag känner en Hedlund som jag spelar landslaget med. Ja, du spelar landslaget. Okej. Okay. Hur är han då? Som spelare? Han är bra. Han är snabb och han gjorde mål mot Hammarby så det gäller att ta vara på han. Alltså hyscha eller? Ja, exakt.